Hej, hej allihopa! Då ska vi ta och kika på den nya lampan. Idag så lanserar ju vi den nya CND LED-lampan och den är ju designad att härda produkterna från CND och det är produkter som är UV-härdade. Man kan ju fråga sig lite grann varför en ny LED-lampa och varför kommer vi nu med en lampa ifrån CND? Helt enkelt därför att vi från CND vill möta marknadens efterfrågan av en mer prisvärd LED-lampa och med en utdragbar bottenplatta. Resultatet efter alla önskemål, ja, en ny design, enklare för fötter och lite billigare helt enkelt. Så då ska vi ta och kika på lampan som ser ut på detta vis. Den är helt enkelt ännu sötare och ännu mindre än sin föregångare. Den har en utdragbar bottenplatta som faktiskt är magnetisk, så att det är väldigt lätt att öppna den här och stänga den. Och när man gör sina pedikyrer tar man alltså ut bottenplattan för att få bättre plats med fötterna. Den nya CND LED-lampan har en patenterad härdningsteknik som optimerar både ljus, tid och energi för maximal glans och lång hållbarhet. När lampan kommer i sin lilla kartong så är den alltså färdigmonterad. Den kommer med en härlig liten bruksanvisning där det står exakt hur man ska härda och vilka knappar för er som inte är vana vid den här lampan sedan tidigare. Man får även adaptrar så man kan ut och resa med den här lampan hur man vill. Så att man enkelt sätter på den adapter som man själv vill använda. I CND LED-lampan så har vi den patenterade härdningstekniken som ger två olika typer utav ljusstrålar som säkrar komplett härdning och olika energinivåer för varje behandlingssteg. Och det är tidsstyrt och pulserande ljus. För er som tidigare har haft den andra lampan där man alltså satt i kontakten undertill. Nu gör man det alltså under eller på baksidan utav lampan. Och här slår man då på den lite härligt. Och då kommer den att börja ladda klart och göra sig redo för att användas. Ni som tidigare känner till den tidigare lampan där det är precis samma knappval och det är samma fyra förinställda program där knapp nummer ett står för base coat. Knapp nummer två B är våran brisagel, skulptering eller paint. Och knapp nummer två S är alla färger från shellac och Creative Play Gel Polish. Knapp nummer tre, det är för alla topcoats för alla CNDs UV-härdade system. När det gäller Creative Play Gel Polish så ska basecoaten på Creative Play Gel Polish härdas på knapp 2S i 20 sekunder. Och hur kan man då se att det är 20 sekunder? Antingen så ställer man sin timer eller så trycker man på den här och så kommer ni se att det börjar blinka några pulseringar här och den blinkar ner. Så när den har tagit 10 sekunder börjar den gå på nästa och då är det fem pulseringar till ovanpå lampan, inte inuti, inuti är det ett fast sken.
Så när den här alltså går ner till den tredje, då är man klar med 20 sekunder. Och då stänger man av lampan. Skulle man trycka på fel knapp här när man väljer, så går det alldeles utmärkt att antingen vänta ut tiden, eller så stänger man av knappen på och av. När man sen sätter på den igen för att välja en ny knapp, då behöver man vänta lite, någon sekund, så att den blir redo och ser ut på detta vis. Inuti lampan så har vi även riktigt bra placeringsguider för handen. Och här har man då valt att göra det för tummarna. Så när kunden stoppar in sin hand så gör man det så att tummen placeras. Jag tror att jag kan ta ur den här faktiskt. Jag gör så här. Titta, perfekt. Så att man placerar tummen på den guiden och även för andra handen. För när man gör det, när kunden placerar den här tummen i lilla urgröpningen där eller där, så kommer fingrarna automatiskt i själva härdningspunkten där det är fokuserat med i zonen för härdning. Så där är den. Där är den. Och sen då, när plattan ska på, så klickar den lätt dit. När man ska göra ett underhåll utav lampan, när man rengör den, så gör man det mellan varje kund genom att då stänga av den, dra ur kontakten och torka bort produktrester, damm, med antingen Scrub Fresh Top Finish eller Awfully Fast Remover. Sen desinficerar ni med Chloris Spray och rengör med mjuk trasa. Lampan är acetonresistent, vilket betyder att man kan rengöra lampan med en non-acetonbaserad produkt så att man kan hålla den ren och fin mycket längre. Den blir inte förstörd i plasten. Så när kunderna råkar krocka in här kanske, om ni har haft kunder som har gjort det någon gång och det blir lite färg på kanterna, så går det alltså att lösa upp det lite försiktigt med en acetonbaserad produkt. Glöm inte att också rengöra dioderna inuti lampan. Så här ser den nya lampan ut för er då som var nyfikna att se den. Den är som ett litet, lite tefat kan man säga, en liten bulle. Får bra plats på bordet och den är riktigt trevlig för kunden att lägga handen i. Så det här var egentligen bara en liten kort visning om våran lampa som vi lanserar idag och som ni har ett riktigt härligt pris på också just nu. Och för er som hoppas ni inte har missat att vi också hade en utlottning utav den här lampan i Proteam-gruppen för de absolut härligaste sommarlooken för Shellac eller Creative Play i Gel Polish. Så har ni frågor, tveka inte att ställa dem. Hör av er till oss här i chatten. Eller om ni vill, imorgon under morgondagen så finns vi på plats om ni är lite mer nyfikna, om ni har några andra frågor. Så annars så säger jag bara trevlig kväll och hoppas ni kommer att gilla lampan lika mycket som vi.